utvecklingsgrupp. Utvecklingsgrupp C som har träning. De verkar ha fått teknikträning. Alex. Han dräper den. Bra. Vad gör ni för någonting, Jon? Plus 5. Vad gör ni för något? Chip och putt-tävling. Chip och putt-tävling. Har 2 på alla år. Har ni gjort hela träningen, gjort annat också? Nej. Bra Viktor. Boogie. Viktor, vad har du på klubba? Plus 4. Frågan vad han hade fått av det för. Jaha, Sponsring kallas det. okej. En boll sa han att han hade fått. Ja. Det var